Du var rätt nöjd när du fick ta den. Jag var jätteglad och jättenöjd och glad, såklart. Du har en lite speciell relation till Bill. Det var viktigt att du tog den här. Nej, det var bara på skoj. Det är min bästa väns lillebror som är skitduktig och så jävla duktig skådis, så han kommer ha en sån fantastisk karriär framför sig. Ni har fått lite av en broderlig känsla till varandra. Ja. Och då blir det lillebror som vill man tjäna och stryka. Nej, men du vet, jag är skitglad. Jag är skitglad att Bill blev nominerad för liksom den här grejen. Och han var så jävla värd det. Men ibland är äldre äldst. Du var väl värden också, eller? Ja, absolut. Nej, men det var alltså... Det är väl klart att den är jättefin. Jag tycker att jag ville ha den, du vet. Hur mycket har du slitit för den? Nej, men jag har jobbat hårt liksom. Jag har jobbat i nästan 12 år med skådespeleri och gått i skola i 5 år, och det här är väl, tror jag, min 13:e film, och så att jag är jätteglad och jättestolt över att jag fått den här baggen. Och det är liksom, det är som en liten milstolpe i ens karriär och att ha fått en sån här. Hur går det vidare nu? Jag är mitt uppe i ett arbete, så jag håller på att jobba liksom. Jag håller på att spela in en tv-serie i Kanada, en amerikansk tv-serie som kommer 3 april. Jag har en premiär på AMC som heter The Killing. Det är en remake på danska tv-serien Brottet, eller Förbrydelsen. Som jag tror kommer bli väldigt, väldigt bra. Det ser väldigt bra ut utav det som vi har sett hittills. Hur mycket kommer du fira ikväll? Ikväll kommer det bli en del firande.